528 har varit lite låg där bak. Och nu när den får ärva 635-ans Bilstein-stötdämpare så passar jag på att göra några distansringar för att höja fjädertallrikarna på den. Och som ni ser här finns det redan tre spår för justerbar höjd, men den är för låg även på det högsta spåret. Och jag svävar ett par distansringar som jag lägger i fjädertallriken här i denna videon. Så får ni se hur den nyrenoverade sväven fungerar. Thank you.